Men det här är en intressant startande. Alberto Sorsi för Italien. Felfri igår tillsammans med Cornetto Coa. Han är 15:e individuellt. Cornetto är en 11-årig vallack efter Cuneo Bolenski och Kalido. Har ju bara med sig 2-2. Precis, du ligger på en 15:e plats individuellt. Han var ju väldigt, tycker jag, gullig intervjun igår. Han sa att förhoppningen EO var bland de 15. Det var precis där han gick in. Otroligt ödmjuk. Ja, jag skulle säga det. Ödmjuk och tacksam för den hjälp han har och hästarna han får rida. Det är ju en häst då som han har ridit sen början av året. Med kort tid tillsammans att kunna redan avancera så pass bra. Och visst är det väl så att han har ett nära samarbete med Penelope Leprevaux? Det vet jag inte, men han är ju första beridare hos Tops, Alexander. Så han har ju mycket hjälp av dem, och han berättade ju också i intervjun igår att han är otroligt tacksam för hjälpen som Edwina Alexander ger honom. Det är Edwina jag tänker på. Ja. Den är tajt som vanligt. Det är ganska bra. Han galopperar på bra här. De har haft 2-4 fel. De andra två ryttarna innan. Klarar det? Ja, bra. Det var snyggt gjort. Mycket. Här kommer han att avancera även individuellt på, tror jag. Nästan, såg nästan chockad ut efteråt. Han skakade på huvudet som om han knappt kunde tro sina ögon. Roligt. Stannar på 2.82 och placerar sig 4. Nolla i Italiens protokoll.